Hej allesammans, idag tänkte jag att vi skulle göra mini månadshaul. Och jag tyckte att ni har inte köpt så mycket, men så började det rulla in saker. Det här är kartong nummer ett, nu ska vi se här. Det här är låda nummer två, jag har ett paket här och jag har ett stort paket framför mig som jag var tvungen att sätta någonstans. Jag tänker helt enkelt att vi hoppar in. Det här är alltså en video där jag visar allting som har skickats hem till mig, jag har fått i present, jag har köpt etc etc. För att ni ska få se allting helt enkelt. Så får ni gärna önska videor och sånt givetvis. Det första är någonting som jag köpte och jag hade tänkt att göra en video på det. Och sen så insåg jag att jag tror inte att ni är intresserad. Men det spelar ingen roll, jag vill ändå testa. Det här är, och jag beställde det här från Lyko. Det här är Indie Beautys nya bryn Up Your Brow Game Brow Fix. Och jag har köpt den i Nessa och Armin. Och det är alltså de, den mörkare av dem, för det finns tre stycken, och den genomskinliga. Vad gjorde min lilla vovve nu? Han lät så roligt. Och den genomskinliga, så de är astaggade på. När jag beställde det från Lyko så passade jag också på att beställa från Essence. Det här är My Skin Perfector Loose Fixing Powder Instant Blurring Effect. Och jag köpte den i 10 light. Den här var ni säkert, inte 40 pers kanske, men fett många människor som skrev bara på några dagar att du måste testa den här. Så den här måste någon större youtuber ha pratat om för att ni vill att jag skulle testa den. Så den också då. Så Indie Beauty och Essence ifrån Kiko. Nej, ifrån Lyko. Sedan fick jag hem ett så här stort fint paket ifrån Depend häromdagen. Och när ni ser den här videon så tror jag tyvärr redan att den tävlingen är avslutad. Men det pågår just nu en liten tävling med Depend också på min Instagram. Bland annat så fick jag en restock på mina absoluta favoritfransar of all time. Det här är alltså Nova fransar ifrån Depend. Det är ju mina absoluta, det är de jag har på mig idag också. Jag älskar dessa, jag tycker att de är helt fantastiska. Det är sminkservetter, det är lite verktyg, sånt här ni vet, som Depend har jättemycket om. Det är en jätterolig ögonbrynstrimmer ifrån Depend. Det här är alltså en elektrisk ögonbrynstrimmer. Den här kommer jag definitivt att testa. Sedan fick jag hem alla färgerna utav deras brow pencils. Det här är alltså deras nya då ögonbrynspenna Slim Triangular från Everyday Eye kollektionen. Och det här är på riktigt min absoluta favoritpenna. Jag har redan redan testat den här obviously, och mina systrar har gjort det. Alla älskar den här, jag älskar den här också. Svin bra. Och det här är alla fyra färgerna och de ska jag lägga i mitt kit. Så att de här, jag kan visa hur de ser ut, för att jag ska slänga ur dem ur kartongerna idag och poppa dem direkt i mitt makeup artist kit. Och de ser alltså ut så här. Det är tunna penslar eller pennor, och de är en jättetunn liten penna så här som är triangel. Svin är bra att göra hårstrån med. Så de här ska jag lägga då i mitt makeup artist kit. För att jag har redan jag har flera stycken utav min färg redan. Och sen är det jätte mycket fransar. Och jag har fått alla fransar ifrån deras Everyday Eye kollektion. Och de här Everyday Eye, alltså i stort sett allting är från den liksom kollektionen. Det är deras nya kollektion som är lite billigare än deras vanliga fransar och så. Och de säljs på typ Ica och Citygross och sånt. Och på Lyko om ni vill beställa då. Så det har jag där i. Och där har jag också förresten, det här hade jag redan bestämt innan jag pratade med Depend. Men det här är alltså deras Eyelash Fortifying Growth Serum. Och jag ska göra ett testarvideo på den här, så jag kommer börja kanske idag, kanske imorgon, någon dag här nu, och börja ett 6 veckors test med den här. För det är det de rekommenderar då, man ska ha den på, hålla på i 6 veckor. Så den ska jag testa, så den är skittaggad på. Så jag återkommer med den till det. Men det är som sagt jättemycket här från Depend. Super roligt, jag älskar Depend. Är det något märke som jag verkligen vill stötta alla dagar i veckan, Så är det verkligen Depend. Sedan så tar jag fram bara en ny sån här liten låda, som ni ser är det Nyx på toppen, vi kommer till det. Jag ska bara ställa den här på något sätt. Jag beställde ifrån Cult Beauty i den här månaden, och då beställde jag bland annat Norvina Palettes. Det här är svindyra, svinfina paletter, jag har använt dem några gånger, inte jättemycket, det är därför de inte lägger i kartong längre. Det här är volym nummer 1, ni har säkert sett den. Och sedan är det egentligen den här som jag har varit mest sugen på, men det blev båda. Och det här är då volym nummer 2, den här skriker ju my name, eller skarr
älskar, älskar färgvalen. Så de köpte jag då ifrån Cult Beauty som är en brittisk sida, så det är ingen tull eller extra frakt eller så. Och sedan beställde jag, för att jag hade så jävla ångest, jag bara, ska jag ha alla paletterna från Anastasia? Det här räknar inte jag som Anastasia på det sättet, för det är Norvina, ni vet, sidokollektion. Men jag bara, ska jag ha alla paletterna förutom Carly Bible paletten? Den här har jag inte, jo jag har tagit ut den och tittat på den, men jag har inte använt den än. Det här är alltså Carly Bible collaben med Anastasia Beverly Hills. Den är verkligen så himla fin, jag tror faktiskt att jag kommer poppa den här i mitt kit. För att jag tror att jag kommer älska den här nu då, nu när jag ska börja frilansa betydligt mer. Det kommer mer information om det. Men jag är i alla fall super super taggad på den här Carly Bible paletten också. Så det var de tre sakerna som jag köpte från Cult Beauty. Sedan har jag inte lagt det här i, för att jag orkar inte gå igenom alla de produkterna. Men när man handlade för, jag tror att det var över 150 pund, alltså 1600-1700 kronor ungefär, då fick man en helt enorm stor goodiebag. Jag unboxade den goodiebagen på min Instagram. Man fick jättemycket härliga grejer i den. Och ja, det fick man. Sedan fick jag ett litet bud ifrån NYX. Och det här är NYX Professional Makeup. Deras, nu ska vi se. Först så, en del av det här har ni sett på min Instagram redan. Först så är det Born to Glow foundationen. Jag har ju testat den här tidigare, men jag hade den i helt fel färg. Så att jag har bara använt den någon gång och inte bildat min ordentlig uppfattning. Nu har jag bildat min bättre uppfattning, men det kommer mer om den här tror jag. Och det här är Alabaster och Vanilla. Och deras nyhet då som är Born to Glow concealer. Den här däremot älskar jag, kan jag spoila. Jag har använt den här på Instagram en hel del och jag valde den i typ en mer kontorfärg och en ljusare då concealerfärg. Har älskat, älskat, älskat dem. Sedan så är det ju, nu ska vi se, Can't Stop, Won't Stop Foundation. Och det här är i färgerna Light Ivory och Alabaster. Och sedan har jag valt två stycken concealers, återigen en lite mörkare och en lite ljusare. Och det är tan, Neutral Tan och Fair. Och jag undrar här om ni skulle vara suga på, om ni skulle vara sugna på att jag gör en sån här video, hälften matt och hälften glowy sida med NYX produkterna, gör ett wear test och visar hur de ser ut under dagen och hur skillnaden är. Om ni är intresserade på det så gör jag jättegärna det, för det är någonting som jag är sugen på, men jag vet inte om det är någonting som ni skulle vilja se. Så det fick jag då ifrån NYX. Sedan fick jag ett pressutskick ifrån LA Girl. Och det här är deras nya paletter. De här har jag inte testat än. Och jag, anledningen till att jag inte har gjort det, för att jag vill fråga er här, vill ni se en video här på YouTube med dem? Det här är alltså nummer ett, jag ska visa nummer två strax. Eller vill ni bara att jag gör lite Instagram tutorials? Den här är i alla fall jättefin, kostar 200 spänn. Så jävla bra. Och sedan är det då den som är lite mer min grej. Och det här är då den blågröna, den är fortfarande väldigt neutral, men svinfin. Älskar det, en stor spegel, de känns jättelyxiga, jättenice. Så jag är jättetaggad på att testa dem, men som sagt, vill ni se en video eller vill ni se bara en Instagram tutorial eller fyra? Sedan var jag och plockade, jag jobbar ju på makeup store fortfarande, fast inte så länge till. Och då har de bytt ut deras 500 pensel, det här är alltså 500 blush large. Och det här är det nya, så en sån har jag köpt, jag gillar den jättemycket. Så den här kommer jag nog använda mycket. Åh, det kliar här. Den här kommer jag nog använda jättemycket. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle visa då, för att jag ska försöka visa allting som jag har köpt. Så den jag köpte ska jag ploppa här bland mina makeup store grejer. Sedan har jag köpt fyra stycken utav Makeup Stores nya skuggor. De släppte ju massa nya skuggor då. Och jag har inte ens öppnat de här än, men det här är Clarity som är en duochrome, alla de här är duochromes. Från väldigt ljust till grönt. Sedan är det Dew som är från väldigt väldigt ljust pearl typ till rosa, det är den jag har i min inner corner idag. Sedan har jag köpt Orchid som är den rosa till lila till blått typ. Och sedan är det Teal som går från rosa till grönt. Svinfina. Kan verkligen rekommendera. Det här är några av de finaste skuggorna. De är väldigt väldigt mjuka, men I love them. Sedan fick jag ett litet present i födelsedagspresent utav min kompis Amanda. Jag fick en glitterpalett ifrån HM Beauty och en scrunchie från HM som jag inte har använt än, för att jag tänkte jag la in den här bara ska visa vad jag har fått och sen så varit med det, men de i alla fall fick jag. Och jag är jättetaggad på att testa den här glitterpaletten. Den kommer jag definitivt göra, jag stod faktiskt och tittade på den idag när jag gjorde det här, om jag skulle använda den här, men det blev inte så. Fick ett litet, just det, den här är också från Makeup Store. Det här är någonting som Makeup Store, den här köpte jag också. Det här är en palett till handen så här, om man vill jobba ifrån handen när man jobbar som makeupartist, men inte vill lägga den på handen.
Så är det den. Super super smidig grej. Kommer definitivt använda, den ska ju till mitt kit också då. Sedan fick jag två stycken grejer ifrån Good Molecules. Och jag har ju testat en hel del därifrån, vi har pratat om det. Jag har fått deras Clarify och Cleanse Bar som jag inte tror jag kommer använda själv. För jag gillar inte den här typen av tvåla till ansiktet. Men sedan också deras Caffeine Energizing Hydrogel Eye Patches. Och den här har inte jag heller testat än, fast jag har varit så jävla sugen. Men jag har inte, det har inte blivit av, jag har inte haft tid att sitta med det på morgonen innan jobbet och så. Men super super kul, så det här är såna här eye patches som du sätter upp under ögat liksom. Så den ska vi definitivt testa, kanske redan imorgon, för då är den här tanten ledig. Nu lägger jag saker på marken. Vad är det nu då? Jag har en hel kartong till. Jag vann en tävling hos jättefina skönhetsdjungeln på, eller skönhetsdjungeln på Instagram. Och kan ni tänka er att jag vann? Och då vann jag bland annat den här. Det här är Unseen Sunscreen ifrån Supergoop. Och jag har använt den idag och igår. Älskar hittills. Ser fram emot att testa mer. Vet inte så mycket om den. Sedan har jag också fått att ta henne då Vegan Milk Moisturizer. Och den här är jag super super taggad på. Den ser så himla lux ut. Jag vet att det är många som älskar den. I den här Cult Beauty goodiebaggen som jag pratade om tidigare, så fick jag små samples av den. Så jag tror att jag ska öppna ett sånt först och bara dubbelkolla så att jag tycker om den. Men jätte jättekul att få testa den. Sedan fick jag också ett serum ifrån Glossier. Och jag har ju aldrig testat någonting med Glossier. Det här är ju då Super Bounce, så den är också astaggad på. Ska läsa på lite mer om den, men det här kom bara här om igår, så att jag har inte hunnit läsa så mycket. Sedan är det en bebis retinol ifrån jag vet inte om man säger Dermasuric, oklart. Det här är i alla fall en en bebis retinol, alltså det är bara en 0,5 anti-age. Så 0,5 retinolkomplex och 1% ceramider, vitamin C, E, allatonin och pantenol. Och den här ska tydligen vara grymt, grymt bra som en första retinol. Så jag är astaggad på den. Förlåt att jag pratar så fort, men de här videorna blir alltid så himla långa. Sedan så fick jag, alltså ni är så himla fina, en av mina följare har gett mig den här. Tack så jättemycket verkligen. Sa det att jag har varit lite deppig och så, du vet nu när det har varit allting med. Ja, som sagt, det kommer någon typ av update-video, jag vet inte om det har kommit redan eller om jag har inte velat spela in den eller whatever. Men jag har ju fått gå från mitt jobb, vilket betyder att jag snart är arbetslös. Det känns jättejobbigt och jättetråkigt och allt med corona och ja, men dålig stämning överlag. Och då fick jag den här. Så det här är alltså buxenpaletten, systerpaletten till Boss Babe Betty, som är min absoluta favorit neutrala palett. Här fick jag då Boss Babe Dolly, som är hur fin som helst. Ja, vi är så tacksam. Tack så jättemycket. Ni behöver aldrig känna att ni behöver skicka mig någonting. Men jag är jätteglad när ni tar er, inte bara era pengar, utan tid och tanke och köpa någonting som verkligen, ja men det är så fint. Ifrån Amelia förresten på Skönhetsdjungeln så fick jag också den här. Det här är Cora Cosmetics Face Oil. Jättetaggad på att testa. Den tänkte jag testa ikväll faktiskt. Nu ska vi se, jag har varit på Lush och jag har gjort en ett första intryck på det här redan, så jag kommer prata om dem väldigt snabbt, men allt nämnde jag inte i den. Jag har en tvål, en ny tvål, och det här är en hårdtvål, det här är Sleepy tvålen, den ser ut så här och luktar jättefräscht och härligt, så den ska jag stoppa i mitt badrum nu efter den här lilla hålen. Och sedan har jag också en duschskrubb i doften Mamma Mia, och den här, kolla vad den matchar mig idag. Luktar så jävla gott, den här ska jag också poppa i duschen nu. Älskar. Ser så mycket fram emot att testa. Jag har inte testat just den doften innan. Sen också har jag varit besatt av den här sen jag var och in i butiken då för typ, vad är det, 2 veckor sedan. För det andra så är ju Lush Kungstorget, är det så den heter? Så jävla vilka tjejer alltså. Det här är Avocado Co-wash och det här är en body spray som, alltså en parfym helt enkelt. Och den här är så citrusig men ändå söt, men ändå fräsch. Jag älskar den här, har använt den typ varje dag. Verkligen så bra, jag pratar lite om det i den videon också. Men det som videon handlar om, och jag tänker gå igenom det här jättefort, är att Lush har släppt nya penslar. Och jag har BFF, kom ihåg att den heter, det här är powder, highlighter och en eyeliner pensel. Sedan har jag också deras concealer och, det där var concealern, men concealern och foundation.
Ni vet de här som är förpackningsfria, om ni har sett dem. Och som sagt, jag har spelat in ett första intryck på dem, så jag tänker att jag inte pratar så mycket mer om dem. Också deras ansiktspuder. Jag har också en kroppslotion här i Dream Cream, så himla fint. Och när jag var på Lush-butiken så fick jag dem inwrappat i en sån här jättefin sjal som Lush kör med, ni vet, så istället för typ papper och sånt. Jättefint. Har du någonting mer? Just det! Just det, ifrån Lush har jag också. Och den här ska jag nog också poppa in väldigt, väldigt snart i mitt badrumsskåp. Det här är Ultra Bland rengöring. Jag hade lite svårt för deras nyaste rengöring, för att jag fick lite allergikänning av den. Jag tror att det var någonting i den som inte jag tålde. Och då fick jag rekommendationer att den här Ultra Bland rengöringen skulle funka bättre. Så jättetaggad på det. Men som sagt, de här penslarna, det är som sagt handgjorda veganska penslar som Lush precis har släppt. De har släppt ett tiotal, tror jag. Så jättekul. Det där är den snabbaste halen vi har gjort på min kanal, tror jag. För det här var sjukt mycket grejer. Det blir alltid så jävla mycket saker, hörni. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att om ni handlar någonting, använd mina reklamlänkar. Jag har länkat allting här nere. Alla de vanliga sidorna som jag brukar shoppa från finns alltid länkade under varje video. Ha en fantastisk dag. Nu ska jag hälla upp ett glas vin och ta lördag kväll, för det ska bli så fantastiskt skönt. Ha det fint. Hejdå!